Vad är x om en tredjedel av x kvadrat är lika med 12? Så Då har jag x upphöjt till 2 genom 3 som skulle vara lika med 12 Multiplicera med 3 på båda sidor så får jag x i kvadrat är lika med 36 Och här så får jag ta kvadratroten ur på båda sidor och då blir det två stycken lösningar så x är lika med plus eller minus roten ur 36 och roten ur 36 det är 6, så jag har att x är lika med plus minus 6. Så den första lösningen är lika med minus 6 och den andra lösningen är lika med 6. Så där har jag mina två lösningar.